Tjena, idag ska vi till någon ny strand längre bort där vi ska snorkla. Så häng med, så kör vi. Där. Nu är vi tillbaka på hotellet och nu ska vi byta om och dra ut och käka middag någonstans. Så där, nu har vi dem och nu ska vi dra till någon restaurang och käka middag.